Jag och Ingela, Ricka och Per, vi tog en resa till Österrike för att fira jul. Vi var i Neukirchen och det var snö och det var kallt och det var blå himmel. Vi åkte tillsammans med ett danskt par. Vi träffade på flyget. Ja, par och par. Den ene heter Ulle. Lille Ulle med paraplyet. Han var dansker. Och sedan om Ulle kom då ingen mindre än Knut. Vi lärde känna varandra lite grann. Vi tog in på hotellet och hade det mysigt. Och allerena först när vi kom dit så blev jag lite konfunderad. Jag är ju människokännare, men jag blev lite konfunderad på Knut. För när vi skulle få in middagen, vi fick in middagen och potatis och sås. Han tog potatisen med händerna och han drack såsen direkt ur den skålen. Men värre blev det ju. Och Ulla han drog sig till oss för han tyckte att Knut var jobbig. De kände inte varandra men de hade fått samma rum. Han berättade för mig, sa han, jag har ett problem, sa han. Vad är det då, sa jag. Ja, jag kom upp igår kväll och skulle lägga mig och då ligger Knut där full och snarkar och inte ligger med det. Han har skidorna på sig då, så jag fick inte plats. Men jag kastade ner honom på golvet och han blev jättesur. Ja, det blev inte mer. I alla fall så satt vi och pratade och så frågade han mig, var bor ni henne? Ja, vi bor på, jag skäms att säga det för att, på Silvergården. Åh, sa Ulle, det ska du inte skämmas av. Man kan inte hjälpa hur man är född och var man får bo. Jag menar, kungen han kan inte hjälpa dig att han bor där på slottet och du kan inte hjälpa att du bor på Silvergården. Nej, och vi höll på hela veckan och vi sa inte mer om det. Så Ulle sa när vi skulle skiljas åt att vi ska träffas. Men innan vi skildes åt så kom en stor limousin och stoppade av och Knut han går in i bilen i limousinen och han chauffören han gjorde honnör åt honom. Så var det en som var med på resan som sa hon, ja, Knuts far han är högste rådman, högste domare i Köpenhamn. Ja, där ser man. Då sa Ulle, där ser du. Han kan inte hjälpa dig att hans far är högste rådman och du kan inte hjälpa ut. Ni bor på Silvergården, sa han. Och Knut har ju klart, eller Ulla har ju klart trott att vi hade hästar och djur och så på Silvergården. Vi stankade inte mer om det utan att när jag och Ingela var hemma en dag så ringer telefonen så hör man rösten och sa han, hej då Ulle, jag står där vid Färjestadshunden, sa han. Kan er någon chaufför hämta mig eller något sånt, menar han väl. Jag och Ingela kommer om 5 minuter. Jag tog min gamla, man ser nu och nej då ser jag att jag hade bara ett säte där framme. Så det här, vi tog med bara en kökstil som Ingela kunde sitta på. Och så vi putsade rutan lite grann för att vi hade satt upp bilrutan med 2 skruvmejslar och 1 skiftnyckel. Så vi körde ner då och Gullan stod där och han skrattade när han såg oss. Och han trodde ju bara vi skojade ju. Jag menar, kommer från Silvergården så har man ju andra bilar än den. Men han trodde det var ett practical joke. Men vi kom hem till oss på Silvergården. Och han smal i ansiktet, det var han ju innan ju, men smalare blev han ju. Han hoppade över kläderna som låg på golvet och kom in i köket och det första som hände när han kom in, det var ju det här med att vi hade inga rutor i fönstret heller, för att ett av våra barn, jag vill inte säga vem, hade pangat rutan precis bara några timmar innan. Nej, det här var inte bra. Jag och Ingela tyckte det var bra för att jag brukar säga det ibland att
de bästa vänner som jag har till mina ovänner, för de kommer aldrig att störa. Men det sa jag inte till Olle. Men han åkte nästa dag, han var tvungen att åka hem för att det var något som var viktigt. Så när vi körde ner Olle då, jag frågade Olle om vi ska köra ner dig. Nej, sa han, det behövs inte, sa han. Men vi körde ner honom och jag vinkade så ynglade. Vi vinkade ju mest för att det var skönt att vara ensamma. Men han besvarade aldrig våra vinkningar, Olle. Och jag har inte hört talas med honom. Han har inte ringt en enda gång sedan dess. Så att ibland är det bra att bo på Silvergarden.